Hej och välkommen tillbaka till Phasmophobia. Idag så ska vi spela med en annan grupp vänner. Inte idag så spelar vi inte med den vanliga Sektriff utan vi spelar med två andra. Så vi kommer just tillbaka när vi laddar in i spelet. Åh, men hej! Ja, men ready up a lot. Har du satt in allting? Ja, allting är inne och klart här så. Men hej! Jag tar kameran. Ja, jag drar den... lite vatten lite snabbt bara. Ja. Ah! Fy fan, fy satan. Aj, det är det här fanskapshuset. Vad heter spöke? Mark Thompson, vad heter du? Christopher Davis, bra. Okej, nu ska vi gå in och dö era bambos. Okej, kolla in den här saken. Ah, jag behöver nyckeln. Fuck off. Va? Okej, de där bambosarna får leka det där. Vi spelar idag med Pallaskatten och Mio. Så vi får se hur det går. Christopher Davis! Christopher Davis, where are you? Give us a sign. Fuck off! Jag har helt jävla mycket aktivitet inne i huset. Jag hittar kanske rummet. Vilket rum? Det är det där ena lilla rummet jag visat er. När ni inte fattar någonting ändå. Den tände i det här rummet. Och jag kan höra vatten. Bambos! Vi tar en bild på den. Christopher Davis. Vilket rum var han liksom? I det där rummet. Vart vattnet va? För att dörren var öppen. Ja, badrummet. Jag skulle rekommendera att ni skulle inte vara där för att om han kommer ut så dör ni. Vad fuck, shake också. Nu ska vi gå in här. Nu stänger jag dörren. Nej, dörren ska vara uppe för helvete. Kom här nu, allihopa. Kom hit, vi ska gå in till vattnet. Christopher Davis, kom och killas! Så, bra. Är han hit? Bambos, bambos, where are you? Where are you? Vi har lite problem, jag tycker att... Christopher Davis. Nej, fy fasen! Inte jag! Nej, men vadå? Ingenting kommer att hända så länge som vi är tillsammans, men... Nej, men det stod ju att någon måste vara ensam. Nej, han... Det där attackerar ensam spelare. Eller han kan inte attackera när som helst, men... Fuck off! Hur fuck öppnar man dörr? Håll in vänster musknapp och dra. Okej. Okay. Wow. Så aj, fuck, va? Sluta skrämma mig. Okej, okay, bambos. Jag hörde ett fotsteg hit. Okej, okay, han har spannat hit. Oh. Det är 20 grader. Sex, go! I'm off, hej hej. Bye. Chilla, chilla. Vi måste få det hoppet som jag började. Bambos, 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 bye. Vart satt du den där kameran? I det här rummet, okej. Okay. Och, det är slut. Okej, jag fick en bild. Och det var kallt i ena rummet. Så vem vill ta CSGO-saltet och sätta det på marken? Jag kan ta salt. Aj! Fy fasen! Vadå? Det här är inte skrämmande. Man ska göra det roligt så blir det skrämmande. Så kommer det bara... Och äter det. Okej, jag tar salt. Man får ta krucifix. Alltså det är fucking... Jag vill titta om det är kallt i det där rummet. Skifta så springer jag. Du springer inte på shift, du bara går en sekund snabbare. Rena fotsteg, what the fuck? Vadå rena fotsteg? Var?
Ja, precis när jag satt ute. Freezing temp också. Oh my god. Okej, alla gå ut. Okej, sätt er journal. Nej, vi ska stanna här kvar. Vi måste stanna kvar. Jo, ta det lugnt, äckel. Nej, men hallå. Stanna kvar. Åh, ja, du toalett. Jag satt ner i journalen att vi får freezing temperaturer. Kom här nu, vi ska gå hit. Vem kastar saltet på marken? Jag tog bild på det. Nej, det var jag. Kasta inte föremålen hit. Men kom hit, du kan inte vara stå där bort. Då kommer du garanterat dö. Men gud, har du inte diska? Inte jag. Någon där som bor här. Ja, Christopher Davis. Ge oss ett tecken. By the way, Många. Vänta, vi behöver bättre. Oj. I'm out. Nej, bye. Nej, stanna kvar, stackars. Vi kan inte gå ut redan. Fuck. Där. Okej. Nej, Twilight Bob, vårt mission. Jag kommer hämta så att vi kan prata med dem. Jag behöver ghostboxen. Gå och hämta den. Leta upp. Gå hämta ghostboxen, du för helvete. Ja, men kolla om det finns någon med ett crucifix eller någon ben. Christopher Davis, skriv först. Om det nu vill ha det någon, då får du döda pannaskatten här. Usch, fy fan. Men för helvete. Hur dåliga kan ni vara? Får jag gå ut? Nej, men kom här. Oh, han är nära. Okej, det var sprit box. Okej, I'm off. Bye. Nej. Men vad gör ni? Stå här. Kom in. Christopher Davis. De där bambusen kommer dö dit. Oh my god, I'm so scared. Åh, jag är rädd! Oh my god, jag är rädd! Oh, Ingenting händer i det här spelet. Ghostwriting lab. Åh, de är döda! Han dog för frågorna på. Har du kameran? Vi måste ta bild på honom. Vi har inte väl professionella. Aj, fan också! Jag stod för nära dörren. Så du har demon? Yes, jag satte på demon. Okej, då åker vi. Såklart så är det någon poltergeist eller något annat, eller wraith. Det är en... Mer! Jag hade fel. What? Jag hade rätt. Det var en mer. Okay. Men hur vet man vilken sorts spöke man vet inte. Det är helt o... Man kan inte få några bevis som liksom gör att det här måste vara... Jo, för det är det vi är ute efter. Men eftersom jag skulle... Om jag hade varit död och skulle förlora alla mina saker, då vågar jag inte ta den risken. Vad fan gör ni? Vad är det man ska ta? Jag tar... Lampa, för att kunna se någonting. Bambos. Jag vet att det där joke är gammalt, men... Ah, just det, förlåt mig. Vad heter spöke? Helen Brown, okej, bra. Varför heter de till Brown? Nej, inte vet jag. Jag kallar dem för mormor Greta.
Ah, den attackerar alla, okej. Okay. Den attackerar personerna bak. Okej, I det här huset brukar den alltid spannas i garagen. Visst, den kan göra det. Bam, den spannar sig nu också på övre våningen. Öppna inga dörrar. Jag öppnar en dörr men jag stängde den. Bra. Spöket, kom fram nu. Vänta, är spelet på svenska? Jo, nej. Men jag har gjort det. Jaha, vad gav fick du? Vad fick du på MFN? Ingenting. Det lät så jävla weird bara när jag öppnade dörren. Vänta, vi har mer rum här borta. Presence with a motion sensor, have a member to escape the ghost with a hand, kan ni sluta använda den motion trigger? Jag är tillbaka till bussen. Okej. Tog ni inte med några kameror för att kolla över? Vet du hur den fungerar? Jajamensan. Oh my god, det där skrämde livet ut. Vi kan ta en bild på den. Och du bara duckade helt plötsligt nu och jag bara Har vi några bra bilder? Okay, men du satte dig ner och liksom crouchade ett jävla hörn och jag bara... Sätt ner den. Okay. Sätt ner den. Nej, men vi har redan fått foto. Sätt ner den. Ja, men det är ju... Finns hit då? Oh fuck! Nej, jag går inte. Vart är du? Vänta. Where are you? Oh! Oh! Vi fattar det! Oh, dinner room. Det är här. Hon är här. Var det bara jag som såg det där eller va? Vadå? Står hon där? Jag såg inget cheat. Det hände. Men det såg ut som någonting där. Eller kan det nog vara skuggan som buggar? Fråga inte Ouija-borden några frågor. Eller så dör ni. Vad säger du? Hur gör man det? Du bara säger på engelska någonting. Vi behöver mer ljus, mer ljus, mer ljus. Helen Brown. Är ju av armen. Ta fel foton. Vi ska kunna flytta det. Ja, de är döda. Japp, det är de. Kan jag se i kameran när de... När de dör? Ho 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 ho!